Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ja, Vilmos hemmamatch mot Färjestad. Hur går tankarna inför kvällen? Ja, det kommer bli en otroligt rolig match att spela. Det är ett lag som vill anfalla och åka skridskor, och det är vi också. Så det blir en jämn och bra match, tror jag. Så det blir mycket mål, tror du? Ja, det får man hoppas. Man får hoppas att man får bjuda publiken på lite firande och bra musik. Hur tycker du att spelet har sett ut för lagets del och för eget del senaste matcherna? Ja, lite fram och tillbaka skulle jag säga. Vi har spelat otroligt bra några matcher, och nu senaste matchen kanske var lite mindre bra insats, men det bara studsade tillbaka som en gummiboll, och samma för min del också. Få speltid och få lite skott på mål. Ny omgivning inför kvällens match? Ja, exakt. Kommer spela med Mattsson och Rädek, som jag tror vi kan få en riktigt bra fart i femman och få lite överläge, anfall. Och det är bara att chippa puckar så Rädek kan åka på det. Han är snabb, han är duktig, så det är bara att chippa ut och hoppas på det bästa. Tre energispelare som också gillar att ta pucken mot mål. Ja, men exakt. Framförallt gillar jag mycket returer, och det tror jag de andra två också gillar. Så jag hoppas att vi kan få in lite backskott från blå och ta returerna. Vad tror du om publikstödet ikväll? Ja, jag tror det blir en bra inramning och en bra upplevelse. Precis som senaste två hemmamatcherna kommer det också bli mycket folk idag. Och det ger otroligt mycket energi till laget, och vi är tacksamma för det.